Nu är det så här att ni är mina lärjungar och jag är Gud. Och om ni kan lyfta upp den där, då är ni också Gud. Micke, är det bevis på att du är Gud för att du har vingar? Änglavingar. Är det där bevis på dina gudaskor också? Ja. Om ni lyckas dra upp det här, då kommer ni se ut så här. Ingen vill se så mycket. Yes! Viktor är först. Okej, Viktor. Vad är ditt namn? Jag är Sankt Bernhard. Varför har du fått hår nu helt plötsligt? För att det här är en annan dimension, en annan värld. Ursäkta mig lite. Aj, aj, aj. Nej, tyvärr. Nej, det ser ut som att vi har en pussy i huset. Ja. Vem är du då? Du ser ut som en... Ja, jag får se vad du kan göra. Charge me! Men nu vill jag se den där. Jag har sin power dance först. Bygg upp sin styrka. Vad är det här för någonting? Okej, Sanna. Pomperipossa, förlåt. Mikael, vad har du gjort med den? Har du limmat fast den, Mikael? Vem har vi här då? Här har vi. Tutankhamon. Jag har sett en teknik, ni gör lite fel. Jag måste ta i med triceps. Jag försöker tänka det här som min egen... Vad har du gjort, Mika, med? Jag har gnidit in med rödsmör. Okej då, Mika, får se om du kan göra det bättre då, din lilla submissive bitch. Kör! Kom igen, får se om du kan göra bättre, Mika. Jävlar, jag känner nästan... Åh! Oh! What the fuck, han bara lyfter med sin tricep! Holy shit! Oh! Pontus, buga! Förlåt mig. Får jag? Gud. Får jag suga på din nipples? Ja, bara om du har din här. Vi borde få en Oscar för det här, tycker jag. Det är inte bara jag som har hört legenden om att Mika brukar göra sin segerdans efter han har lyft sin torshammare. Får höra. Jag blir lite påfänd då. Jävlar! Ja, gör ett outro, Mika. Vad har vi lärt oss av det här? Idag har vi lärt oss att vi alla är vackra. Ja, med ditt hår, Bernhard. Varför det? Jag vill se när du sliter alldeles hår. Bernhard, jag gillar det. Oh my god!